vi ska förrätta prisutdelning klass 11 kategori C. Lektorstjänst Katarina Holm klassvärd och segern till Sally Vittvången ifrån Örebro ryttarteam och rider på Hesperius Eagle. Applåder till segrarinnan. 041808 i fas 2. Hon får rosettplakett, hon får blommor, hon får hederspriser och hon får segertäcke. På andra plats Anna Jockims på Bejlys Vingåkers ryttarförening 0-fel-18-49. Som också tar tredje placeringen med gränser Rosmarin 18-73. Och fjärde priset Ella Isaksson, Ekenryttarna Dixie Girl 18-89. Jag tror du får släppa blommorna innan det här är varvet, för annars är det någon bomb som exploderar. Och femte pris Emelie Tellebro Doris, Östra Sörmlands samtliga ryttarförening 1958. Då tackar vi för vinnarrytter och vi säger grattis till placeringarna och Sally Vittvången tar täten i ett ärevarv.